Så, varsågoda och slå er ner i ordersalen. Jag vill ha SG77 på höger sida och ni 51 kan ta stolarna på vänster sida. Är det någon vi saknar här nu? Ingen som är på toa eller ute och röker eller någonting sånt? Inte jag. Bra. Då går vi bara kort igenom vad som hänt sen senast. Senaste nytt och dagens datum 1 mars 1942. Så i nyhetsbladet står det om att en tysk ubåt blev sänkt. Och ryssarna drar igång sin offensiv nere i Krimområdet. Och USA bestämt sig för att court martial och senior officer at Pearl Harbor. Det är väl det som har hänt i tidningen. Dagens datum, och det här är taget från World War II Day by Day. Så jag tänkte att vi kunde ha en liten sån och se vad som händer på de här datumen framåt. Vi hoppar raskt ner till bild 8, ja, egentligen 9. Där har vi. Det glömde jag ju faktiskt, att det var folk som, vi skulle haft en liten ceremonistund där ju. Vi får göra så här. Lite kort. Ja, stod det? Kom jag tillbaka till rätt sida om fronten förra gången? Jag flög vilse men flög väldans långt västerut innan soppan tog slut. Jag vet inte om ni ser den här. Om ni ser de ändringarna jag gör här. Jo, det syns. Ja, och så. Vad säger ni? Hej, funkar min mick? Ja, nu du är lite intermittent. Mittent? Intermittent. Ni hör mig inte alltid eller hela tiden? Inte alltid. Hur många kills hade du där, Johansson? En, tror jag. En. Ja, precis, en. Nu stämmer inte bilden där. Men då börjar vi med att hålla en virtuell tyst minut för de två förlusterna. Förra uppdraget. Johansson med två missions och en kill och Sandberg med fem missions, var det inte, det var slant här, med två missions och en kills där också. Sandberg i alla fall blev ju träffad av luftvärn på vägen ut till patrullområdet. En typ direktträff så att planet började brinna, han kunde inte baila. Och ja, följde med vraket ner. Och Johansson, vad hände med honom? Han blev träffad först utav en tailgunner av en PE2 och började gå hemåt och med skadat flygplan, fick olja på rutan och blev påhoppad utav fientlig jakt och nedskjuten. Det var väldigt tråkigt att höra. Men de goda nyheterna är att vi har fått nytt folk. Vi har fått en ersättare som heter Stefan Johansson. Och en ny Martin Sandberg. Dock med nollade scores nu då. Om vi tittar på bild 10 så ser vi den senaste rosten här. Och jag har fortfarande inte fått den här after action review-saken att funka i kampanjsaken. Jag avser att skicka den här filen till han här, Pat Wilkinson, som har gjort den här och se om vi kan lösa det. Men tills vidare så förändrar inte det så mycket. Vi kör som vanligt med penna och papper, statistiken över våra kills och missions här enligt tidigare. Ni får jättegärna hjälpa mig och påminna om att kolla era piloter och så vidare så att det stämmer nu, att de är uppdaterade med uppdrag och så vidare. Jag ser här att på SG77 så är det väl inte uppdaterat, va? Nej. Men det ska vara fixat nu. Bra.
SG77, och vi tittar på den bild 11, är det väl egentligen inget nytt. Jag uppdaterade antal uppdrag där. Och det finns väl inte mycket mer att säga där. Ni kom hem för uppdraget. Ja, eller? Vi var väl fyra då också va, som startade. Två kom hem, två lyckades ta sig till målområdet och fälla bomber. Lindahl träffade mål. Ja. Örman missade målet, men sen tog vi oss hem, Lindahl och jag, i varsitt flygplan och landade i god ordning. Så det borde stå någon air to ground på Lindahl här netta. Så, då... Bekräftat och såg jag yes. Bra. Och bara för ordningens skull, här sen på After Action Room så har jag nu gjort en, om vi tittar på bild 35-36. Så har jag gjort en After Action Review för er och en Lessons Learned. Så att vi kan hålla isär dem lite, för det är ju inte alltid riktigt samma slutsatser vi drar som påverkar varandra. Så att ni fyller i rätt där. Bra, vi går vidare till bild 14. Senaste underrättelseläget är något förtydligat. Vi har fått inrapporterat att första, vad heter hon, Seerstörergrupp 26, BF110, har nu, vad heter det, flyttat in på fältet mittemellan 51-51 och 77 flygfält. Så där har vi ZG26. Vi har även fått intel om 15:e flygregementet, att det är ett jaktregemente, och det är det som ligger öst nordöst om fronten, precis nordöst om 495. Så den har vi fått reda på att det är jakt. Så att egentligen de tre främsta fälten här är jaktfält, och sen så har vi lite attackfält och så vidare. Det var väl uppdateringen på Intelen hittills. Bild 16 har uppdaterats, och senaste punkten, Heavy Flak Ground Airbases Deadly. De har ju varit som vi vet så tappar vi ju. Ja, vad sa du? Du blev träffad av tailgunnen där, ja just det. Men Sandberg gick ju ner med en träff på någon flak där direkt. Som kom från ingenstans. Jag tror att det var, han var nog lite van från kampanjen i Moskva där, att luftvärnet är inte så mycket vi behöver bry oss om. Men det var betydligt kraftfullare nu. Vi upplevde samma sak i 77an här. Att det var mycket flak och de var helt klart deadly. Ja. På förekommande anledning så vill jag bara att ni tittar på bild 17 igen, där vi P2 versus 110, framförallt kopplat nu till att 110 har flyttat in i fältet mellan oss här, så att kommer ju de uppträda mer aktivt i vårt närområde, så att vi inte tror att det är fientliga bombare som kommer in, alternativt på väg hem där då. Så att vi tänker på att försöka identifiera dem. Bild nummer 19 har jag lagt till. För 51 i alla fall, det är de vanliga. Och här på den här bilden försöker jag samla så att det här blir en återkommande... Jag copy-pastar in det från förra Lessons Learned. Så att vi, det här blir liksom vår... vad heter det? Sån bibel där vi fyller på efterhand liksom med saker. Och en sak vi bör kanske göra då, börja med att göra, det är att flyga runt flygfält istället för att flyga rakt över dem om vi kan, för att undvika den här flacken. För det var ju rätt mycket AAA också, alltså lättare rör-LV upp till den här tyngre flacken. Och att vi bör nog i alla fall försöka komma upp i lite höjd om vi passerar de här, så att vi försöker nå så nära maxporté på dem som möjligt. Och nog så att man kan inte fortsätta flyga rakbanor, utan man får antingen justera höjd eller kurs, eller gärna bägge delar där då, för att undvika flacken. 77 låg på 3000 och blev träffad av flack, så att det räckte inte med 3000.
Nej, jag tror, men normalt sett så brukar det ju ligga där någonstans, i alla fall för rör-LV, de mindre. Så att jag därför skrev minst 3000, för då kommer man väck från det, men flacken kan ju gå betydligt högre. Så att den blir lite svårare att flyga från. Men det är definitivt en sak vi måste ta med i planeringen i fortsättningen. Och för 77 så har ni ju att ta baksits som tailgunner och kunna hjälpa till med navigeringen. Ja, några frågor på Lessons Learned, intelläget och det jag gått igenom här ovan hittills. Bra, order 77, Junker 87. Ert utdrag är att anfalla Transporter and Road Facility near Tatyanka. Ni får eskort av BF-110 från störgrupp 26. Jag vet inte varför de inte stämmer på Assigned Pilots där. Men det ska vara fixat med vilka som flyger var. Och målet som ni ser ligger ju i flodkröken, bild 23, söder om Stalingrad. Och precis efter de här dubbelbroarna som ni ser med röda target, där har vi ju ingressen söder om egress, och targeten ligger ju ja, precis vid de här broarna då. Skulle jag tolka det som. Det är den norra bron som vi ska... Ja, eller ön där någonstans. Där är egressen där, så är det ju faktiskt ett flygfält också. Så är precis där. Så vi får ta nog flyga ja. Över ön. Vet vi på Intelen, där ser vi inte så långt vad det var för något flygfält. Nej, där har vi inte fått någon sån information om vad det är för flygfält. Men generellt så länge bak brukar det vara bomb- och attackflygfält, men det betyder inte att vi inte ska passa oss. Men det betyder också att om ni kommer in högt, dykbombar och sen har tappat massa höjd, så kommer ni gå på låg höjd över ett flygfält med luftvärn. Så den får ni nog kanske tänka på att justera och gå lite mer österut för att undvika det fältet. Så att ni inte passerar det på låg höjd. Alltså. Och ja, där var den uppdaterade. Bild 24. Ja, jag satt där på Lindahl, Loreen och Örman. Och sen bestämmer ni själva vem som är flight lead och så vidare. Och nu har jag sirener och inget extra pansar. Jag tog inte extra pansar. För det sakta ner planet lite också. Bra. Frågor på 77:s uppdrag för dagen. Ska tilläggas att ni har en 250 kilos bomb plus 4 70 kilos bomber, så att ni är ganska tunga som ni är också, så att ni tänker på det. Det har inte jag riktigt koll på fällningen, om det är samma knapp eller andra. Det är samma knapp. Det är samma knapp. Men det fäller den. Du fäller mitten först 250 och sen de vingarna. Okej. Okay. Bra. Är det är fullt inställt att den släpper en åt gången. Ja. Den är tömma allt första målet. Ja, jag skulle säga att ni bör tömma allting på första. Med tanke på hotbilden och flack, så gör ett och så fäll den. Det är möjligt att man kan fälla på nervägen, hinna fälla på olika mål, men jag tror ni ska undvika att stanna kvar för länge, för att då kommer det bli låghöjdsanfall och vi vet redan att luftvärnet är ganska farligt i området. Men det får flightleaden för 77 avgöra. Så att ni inte tappar folk. Bra! Medan 77 skriver i sina svärmar där och vem som gör vad, så tittar vi på ordern för 51. Och vårt uppdrag är att patrullera nära Krestov och anfalla eventuella upptäckta mål där. Tittar vi på kartan så ser vi att patrullbanan ligger precis över Stalingrad och över floden egentligen. Från norra gränsen Stalingrad till södra. Och vi vet att vi har ett antal flygfält att passera på vägen dit och som ligger precis väster om. Så att det här kan nog bli ett spännande uppdrag. Bild 29 så ser vi att det är alla F4 headrest removed. Och vi är 4 stycken som flyger. Yes. Johansson flight lead.
Funkar. Om får du välja en tvåa. Jag vet knappt vilka som är här idag. Så att, Det är jag, Månsson och Svensson som flyger 109 med dig. Jag flyger gärna tvåa på någon. Svensson alltså. Ja, det spelar ingen roll. Vem som vill. Det är bara haka på. Ja, precis. Okej. Okay. Yes, då har vi dem klarade. Bra. Har vi någon som har en sista fråga och sånt innan? Nu ligger vi 3 minuter efter utsatt tid. Får ni springa ut i planen? Bra. Vi kanske ska vara kvar allihopa tills vi trycker rädd dem. Det kan vi göra. Gott mitt ons, grabbar. Så för JG 51, vi kör vanliga take-offen, track race, ön nere i sydöst och dubbelbroarna i nordväst. Navigationen dit. Nu är det lite så att det är lite kan vara snö och kan vara barmark. Det vet vi inte för vi sitter i cockpit. För att det är ingen som har varit utanför tältet. Det är från vårt flygfält så flyger vi i princip rakt österut. Tills vi kommer till den tjocka floden som är Stalingrad. Ge mig några sekunder till. Jag sitter och kartrekar här. Jag behöver bara se hur vi ska komma förbi flygfältet i 1321. Annars vet jag hur vi ska förflytta oss. Fråga till, vem är flight lead 77? Jag satte mig själv utan att fråga någon. Ja, det funkar ju det också. Var har ni linka point med er eskort? Det har ni rätt långt framme, precis söder om fordkröken där. Ska man se det någonstans? Rendezvous 1325-1. Oj. Vad långt fram. Ja. Vilket flygfält pratar du om som vi skulle passera? 1321-6. Det är inte ens där vi flyger. Kollar du på? Vi flyger den gråa som är ovanför den som nästan går rakt öst. 12-19. Det vet jag, men det bestämmer ju jag. Ja, du vill flyga ner om så. Okej. Mm. Våran rutt går ju rakt söderut först. Där har vi en järnväg som vi kan följa. Den viker norrut i 13-18-9. Där fortsätter vi österut. Då får vi en synergieffekt att vi är i närheten av 87-erna. Det har de bara nytta utav om vi kör före dem där. Dock så ligger vi lite söder om våran rutt, men vårt huvudsakliga målområde är över Stalingrad, så det gör ingenting. Dock så måste vi förbi 1321. Fortsätter vi österut där så kommer vi ner till flodböjen och deras mål. Och det är ju bara för oss att gå norrut så är vi i vårt målområde. Och sen samma väg tillbaka. Dock så får vi nog smita norrut lite före 1321-6. För att där är vi, det är onödigt att gå rakt över det flygfältet. 12-19-2. Jag tänker också då på att JU-87 flyger på en tredjedel av vår hastighet eller någonting. Så vi kommer ju vara väldigt långt före dem. Exakt, alltså så kommer vi ju se och förhoppningsvis möter vi ju deras motstånd som de hade mött annars. Eftersom vi är före dem. Det är ju det som är tanken. Vi ska inte eskortera dem utan det är att vi hellre drar på oss den jakten som eventuellt finns där. Bana väg för dem liksom. Mm. Exakt, det är vi för. Men då har du så den 12-19-2. Ja, men precis. Den är ju där också. Så att jag tänker om man går mellan 12-19-2 och 13-21. Typ lite nordost där. Men det är ju typ där. Jag tror vi ska kryssa oss fram så. Men initialt när vi har kommit upp så följer vi järnvägen fram till någonstans 13-18-1 eller någonting sånt. Sen fortsätter vi österut istället. Järnvägen är lätt att följa vare sig det är snö eller inte. Sant. Sant. Ni som flyger 87, håller ni med? Först bara en kort bit österut och sen vika ner 110 grader kanske. Efter det 90 grader. Då kan du lika gärna följa den floden ner där ju. 12, 14, 13, 14.
eller 13-15 så blir det, har du en ledstång ner till in i det där flodområdet. Ja. Undvika de där flygplatserna som är där då, om de nu är på fiendesidan. Ja. Men ja, det tror jag på. Oj, det är ju mörkt ju. Fan, aldrig får man vara nöjd. Okej, okay. Är det någon som kan se vad klockan är? Klockan är 10:08. Vad är det start? På morgonen eller på kvällen? Det borde vara på kvällen då. Alltså kommer det bli mörkare och mörkare. Fan, vilka utmaningar. Japp. Trycker ni Ctrl N så har ni bildförstärkare. Ja, det trullar. Vad är det där, barn? Ja, det är en saxen. Det är bara jag var 10, jag står på banan och jag inväntar dig innan jag drar på. Är du klar 10? Jag är 10 klar, Staffan. Bra, 2 drar på. Ska jag gå och navigera efter dem? Ska du gå? Ja. Så har man inte nog att göra med att navigera efter marken. Det är ingen snö i alla fall. Du har 2 airborne. Tio luften. Snyggt. Jag påbörjar en högersväng. Dessutom kan man ju inte se ut på sidan när man, hur man håller sig när man navigerar. Här kommer vi få hjälpas åt med tåren. Känns övermäktigt. Uff. Får dra för en sån gardin över cockpiten när man tänder kartan. Han Winters hade ju en regnkappa där. Är det någon som har en? Inte nog med det här. Vi ska upptäcka fientliga flygplan också. Är det inte lite disigt? Jo, det är disigt. Röd 3 svänger bäst ut. Röd 1. Okej. Okay. Då väntar vi tills ni går ut på kurs och följer vi. Ja, då gör vi det nu direkt. Vi är precis bakom er så ni kommer hamna efter oss nu. Bara som ett test, kan ni testa och släcka era lysen? Får vi se hur ni syns? Oh, goodbye. Uff. Ja, det är... På lamporna sönder så kan vi lika gärna skita i det. Ja, vi ligger inte många hundra meter efter. Vi behåller på lamporna så länge. Oh, herregud, så ser jag, måste vara den staden där. Det här är inte lätt alltså. Alltså man blir så bländad av kartan och sen ska man titta ut. Men vi är väl vid 13, 15, 6 nu va? Vi har det här deltat nere till klockan 1-2. Ja men precis, jag letar efter den staden som järnvägen går igenom i 13, 16, 8. Undrar om det är den som är här nere. Jag tror vi har passerat den faktiskt. Vi ligger lite bakom en så att den rapporterade positionen och ytterligare någon ruta fram är ju ni. Ja. Ja, det stämmer. Oj, du hänger med 10. Jag vet att jag vinglar här nu. Jag försöker navigera. Ja, jag funderar på om jag ska ta lite mer avstånd istället så vi inte sitter ihop och vi gör det. Får lite flack på oss. Närma oss 3000 meter nu, flygklyd. Ja, vi ligger på 3000 här. Och det verkar vara molnbas 3000. Vi håller oss här, för går vi ovanför molnen så kommer vi inte kunna navigera alls. Men det är spännande för, spännande för 87 att hitta molnen. Ja. Så, då har vi passerat där järnvägen svänger och kommer gå på kurs österut. Ja, rimligt när jag kollar kartan här med den stora flodknät. Ja. Undrar hur det blir med luftvärnet om de ser oss eller hur det funkar då. Sökstrålkastare ska ju finnas i det här spelet. Häftigt.
röd 1 om jag släcker lyset, ser du? Nej. Blind. Ser du nu när jag har tänt in i cockpit? Nej. Men jag ligger lite lägre än dig, så att det kanske... Okej. Oj, nu försvann Johansson och company där framme. Ligger vi för långt efter? Ja, vi ligger lite efter. Vi kan öka till 8 Apple. Har ni släckt flight lead? Nej, jag kommer svar nej. Ja, då är det ju render based, alltså avstånds... för att helt plötsligt så slocknade bägge ni två. Man måste ju för att jag lägger för långt ifrån. Ja, 10, vi går ner till 809. Uppfattat. Måste bara se vilken flodjävel det där är. Där ligger de. Kan vi se till AI:n och sätta igång sina lampor? En flär måste ju synas rätt bra nu. Vi ser till AI:n att han blinkar med sina lampor hela tiden. Fienden alltså. Flyger med landningsljuset på ställen ute. Ja. Ja, nu försvann ni för mig med. Vi har ökat till 8.1.2. 1.2, vad är det? Ja, visst på dig fortfarande. 3000 meter, 410 km. Jag har tappat... Ja, jag har visst på dig, Röd. 3000 meter, 400 km i timmen. Ja, kontakt med er. Och kontakt med rotätan. Där nere har vi en stad. Det borde vara den. Vi borde passera över flygfältet här nu ungefär. Håll utkiket till flack. Förbi. Där är ett flodslut i östlig riktning. Vilket är det? Ja, det är där ju. Bra. 13.21.7, flodslutet passerar över nu. Flodslut 13.27. Kontrollera fel 13.22.7. Jag menar. Ja. Jag har visuell distans på Stalingradfloden, vad den nu heter, men jag tror ni förstår vad jag menar. Mm-hmm. Stalinån. Diket. The Trench. Jag siktar visuellt på knät, så att säga, där nere då. Det innebär att vi kommer lite mer nordost. Röd 3, vad är det för 8? 8.1.2. Jag tycker det är fascinerande vad mycket utmaningar det kan vara i detta spelet på typ samma uppdrag. Vinter, nu mörker. Det känns som det är liksom nya spännande saker varje gång. Ja, det här blev ju lite pirrigt måste jag säga. Och vad dåligt av mig som höll ordgivning och inte reflekterar. Annars brukar jag läsa ut starttiden, men det gjorde ju inte denna gången. Då hade vi haft lite heads up på att det var mörkt. Vid den här tiden är de flesta av oss fulla ju, så att... Bara som påminnelse, här någonstans söder om oss ska ju 110-erna möta upp 87-erna. Ja. Vi kommer alldeles strax börja gå norrut. Längs vår patrullbana. Vi är lite söder om där den startar. Ja, då ska vi ha målområdet för stuken här nere klockan 2-3, va? Den ön och broarna nu. Jajamän. Jag har identifierat punkten där vi ska vända och gå söderut igen. Ja, visst. Din högra sida där. Ja, visst. Flack. Flack mot bakre. Vår höjd. Så då är det två uppe på 4000. Kommer levla här för jag ser ingen mer flack. Ja, vi hade sporadisk flack upp till 4. Ja, vi har flack här fortfarande precis bakom er. Det är rätt bra det. Det är uppfattat. Då gör vi så att då... Flack över om oss också. Gå ner till 809 och sen så påbörjar vi att sjunka lite grann faktiskt, så att vi byter höjd. Tar vi oss ner mot 3000 igen. Glöm inte hålla utkik. Då ska vi se.
Där ja, jag påbörjar en svag vänstersväng. Kommer vi fortsätta gå söderut längs Stalingradsån. Ja, 10 bakom. Röd 3, jag har koll på dig och försöker ha koll runt omkring. Så säg till om du tappar dem eller vill ha stöd med navigering. Ja, det är lugnt. Flak 6 högt. Jag tar ner samma höjd. Ja. Se hur högt de kan gå. Röd 10, vi fortsätter stiga lite grann också. Strax på 4000, men vi fortsätter stiga. Fortsätter stiga uppfattat. 210 grader ungefär söderut. 10. Det är som att man ska lyssna på Karlavagnen eller något sånt där nattprogram nu när man flyger. Man skulle haft lite mood music. John Blund eller något sånt. Ja, det är det Venus som är där i 240 grader, den röda stjärnan. Kan det vara. Men nu blir jag träffad nu eller vad hände? Nej, ja, jag vet inte. Det lät som någon bankade i dasslock. Ja, men det var nog någon som gjorde det. Ingen ja, flack och ingenting. Nej, inte hos mig. Det var nog Discord. Det var inte här. Kan vara frugan som stängde dörren. Ja, kan du se till att hon slutar skrämma oss? Och du sover på soffan innan, tror vi. Jag tar i cockpiten för att se om det fanns ett golv överhuvudtaget kvar. Flack level bakom oss. Månsson. Vad har ni för höjd? Vi passerar 5000 meter. Det är uppfattat. Långa smala äldre alltså. Ja, det var rätt långt ifrån och en enskild flack, men... Men hur lång tid kan det ta för en flack att fara från där nere upp? Det måste ju ta en minut. Det tar väl en 10 minuter, en kvart. Ja, 15 minuter, en kvart. Någonstans exakt där mellan. De började skjuta redan innan vi var i området. Ja, precis. Nästan precis exakt så. Ja, flack mot rödet igen. Level. Så, då börjar vi närma oss knät i Stalingradsån här. Vilket innebär att jag kommer nu börja svänga västerut. Och det här kommer bli lite svårare. Ska vi se vad vi ska ha för uppfång. Flöjtlid fråga, är vi på väg hemåt? Ja. Ja. Det står ju bara ett varv i den här flightplanen här. Är det meningen att man ska flyga fler varv eller? Nej, det är upp till dig. Vi skulle leta upp stuken och hjälpa dem. Jag är fin med att gå hem och försöka överleva här också. Så att it's your call. Jag har halv soppa. Är det halv soppa? 50% soppa, full ammunition. 50%. Det är bra. Månsson soppa. Ja, strax under halv. Strax under halv. Ja, men det är uppfattat. Är det någon som känner att de klarar att ligga kvar i formation men går över till deras radiokanal och frågar dem hur det går? Jag kan göra det. Hej stukarna. Det är röd 1 från JG51 här. Hur går det för er? Ja, vi ser inte Volga än så länge, men vi närmar oss. Ni närmar er på väg fram till målet. Vet ni ungefär var ni är? Ja. Kan vi få koordinaterna? Jag ska bara dubbelkolla. Det är så att vi är klara med vår vända, så att vi funderar på att åka ner till er eller gå tillbaka. Det är därför vi undrar. Ja, kom till oss. Vi är någonstans, jag skulle gissa 13.28 eller 12.22 kanske. Någonstans där. 12.22. Någonstans. Ja, det är uppfattat. Då ska jag se vad Flightlead bestämmer sig för att göra.
Ja, och vi går i rak östlig kurs tills vi träffar på Volga härifrån. Ja, vi har fått sätta på ljusen på samtliga i vår flight för att kunna navigera. Har ni också ljuset på eller? Ja. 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 Bra. Men jag återkommer och ser om vi går hem eller vad vi bestämmer oss för. De befinner sig nere vid 12.22, 13.23 där någonstans, går i rak östlig riktning, är på väg mot målet. Flack. Rött T. Uppfattat. De är på väg mot målet alltså fortfarande. Rätt. Har de haft några observationer om någonting? Ingenting vad de sa i alla fall. Nej. De kör med lampor på samtliga också. Ja. Jag bedömer så här att om de inte frågar uttryckligen efter vår hjälp så kommer vi fortsätta hemåt. Därför att vi ligger på under halv tank och de ligger längst bort vid målområdet. Så ska vi skynda oss dit så kommer inte vi kunna ta oss hem om vi hamnar i strid. Det blir ingen playtime där. Nej. Ja, vill du att jag lämnar det svaret till dem? Ja, men gör det. Det är jättebra. Mm. Tack. Så vill de inte uttryckligen ha det för att de är ett problem, då går vi hemåt. Ja, uppfattat. Då kommer vi att återvända hemåt med hänsyn till soppaläget. Och ska vi ner till er så kommer vi att nästan få gå tillbaks på grund av låg bränslenivå direkt när vi kommer till er. Så att det är nog inte så mycket till hjälp. Nej. Var ligger ni nu någonstans ungefär, bara nyfikenhet? Vi ligger uppe i 10-20 någonstans, 11-20. Ja. Och på väg i västlig riktning. Ja, men ni får skrika om det är någonting, för då kan vi givetvis kasta oss ditåt. Men annars så får jag önska er lycka till. Tack så mycket. Och mitt förslag är att inte ligga och leta mål för länge, utan med tanke på att det är disigt och sikten är nedsatt så flyg och fällda ni tror det och kom hem helskinnade. Tar vi dem imorgon när det är dagsljus istället. Precis. Ja, vi ska nog tänka på den saken. Jaha, lycka till. Mm. Ja, jag har visuell på vårt flygfält. Jag vet exakt var vi är. Nice. Måste vara typ 12-15. Ja, det stämmer precis. Ja. 12-15 ungefär. Så att jag drar ner helt på motorn och sjunker mot basen där. 10. 10. Och röd 3 stannar kvar på den här höjden här. Vänta ut. Vi kan köra en inventering av bränsle. Jag ligger på 50% nu. Jag har kanske 45%. 10. Röd 3 ligger på 200 liter. Ja, röd 1 210 liter. Ja, det är uppfattat. Då kommer vi klara oss allihopa. Oj, det är gott. Förra gången vi flög så flög vi hem på 200 liter. Vi nådde inte hem. Nej, jag tror faktiskt jag flög för långt. Jag hamnade i Schweiz eller? Ja, who knows. Röd 1. Jag har skjutit lite spårljus här. Ser de väldigt tydligt? Ja. Svar ja. Och röd 10 svänger vänster bas. Vi testar att dra en flare. Nu 2 på backen. Röd 3 släpper en flare. Ja, syns inte så tydligt som jag trodde, men den syns. Okay. Vit flare mot stjärnorna kan inte vara. Bana fri. Röd 10 lång final. Bra jobbat röd 2. Ja, på lite avstånd. Man ser röken från den, men annars så. Okej. Jag provar igen.
Där ser jag. Den lyser rätt så bra. Visst, det är kul med action, men ibland är det ändå en viss charm att det inte händer mer än så här. Flight Sim 2020. Hashtag. Och tre svänger bas för landmålet. Skift F2 var det. Skift F2. 1001, 1002, 1003. Och röd ett säng vänsterbas. Tänk på att vi har en platå här i banan. Ja, röd ett kom. Bra, tre sväng final för fullstopp. Stället ut och låst. Var ju lite fyllesväng där, ja. Jajamän. Mm. Det är rätt. Röd 1 final. Det är nu man drar upp gamman jättemycket för att man ska kunna klara nattflygning och så blir det vinter nästa gång så att det är typ asljust. En. Två. Ja, två bara. Du. Ja. Ja, det var två lyckade landningar då. Ja, det är bra jobbat, boys. Två nattlandningar. Hela vägen hem. Ja, ja precis. Ja. Då är mässan öppet fortfarande. Ja, det är nu den öppnar. Jag kuperade nu så mina lampor slocknar, men du ser mig va? Ja, jag ser. Dra inte upp massa damm när jag ska passera här nu. Med huvudet öppen. Ja. Röd 3 kupén. Det var bra jobbat, Tia, att du hängde med mig när jag vinglade som ett fyllo och försökte navigera. Jag skiljer på att det var lite kittigt. Ja, nej, men det är bra att hålla lite avstånd, tror jag. Det är sjukt svårt, särskilt nu. Så, alltså, annars när det är ljust så kan man ju ändå titta ut lite vid sidan av kartan i VR och hålla hyfsat. Men när det är mörkt så såg man ju ingenting. Jag har ingen aning var man var. Ja, men det är svårt också att hålla koll på dig och sen tittar man på kartan och sen när man kommer tillbaka så bara, vad fan är alla? Ja, precis.